Hej, välkomna till Toap i Lillefred vid Nyhamns läge. Mellan Nyhamns läge och Brunby ligger det. Nu är det konst i vintertid och jag presenterar konstnärerna som ställer ut här. Jörgen Fotosyn. Jag och Jörgen har ju Lillefred och den här galleriet ihop. Och här är Jörgens fotokonst. Mycket naturbilder från Kullabygden. Även bilder från Krapperup. På sådana här canvas. Fine art kliché. Och sen har vi min konst. Jag målar mycket i akryl. Då har vi några av det. Örnen och Norra Hamnen, en efterlikning av Monet, fast på mitt sätt, Nekrosor. Jag vill presentera Conny Sjössov. Hon har handmålat stenar i Mandela. Så här, det är väldigt fina. Och hon målar ju också, så hon kommer att ställa ut här framöver och har även gjort det. Mm. Sen har vi Trude, Kristin Berg, konstnär, och hon stickar också väldigt fint. Hon är från Norge, så att det är rätt så vanligt att man stickar där, till exempel. Såna här handledsvärmare, som jag själv tycker är fint. Olika former av det, modeller. Mm. Tröjor och så har hon också. Och vantar och strumpor. Ja, så går vi vidare till Maria Jonsson. Hon har nyligen ställt ut här. Hon bor i Trelleborg. Akrylmålningar. Vi har två stycken målningar av henne här nu för tillfället. Pia Nordqvist, också konstnär från Åstorp. Och hon har roliga skor, hon målar fina mönster på dem. Så då kan man komma med sina egna privata skor. Och gör man en beställning så målar hon. Och de är hållbara, man kan ha dem ute också. Så alltså väldigt, de håller väldigt bra. Och Carina Stjärnfelt, en konstnär från Helsingborg. Jag gillar de här skulpturerna som hon gör, olika modeller. Hon målar också tavlor, men vi har inga tavlor just nu, men vi har hennes skulpturer. Då går vi över till bordet här. Ann-Sofie Nilsson, debutförfattare från Höganäs. Sina egna erfarenheter i livet om hur man kan hantera stress på ett bra sätt. Då har vi Gina Sinamoni, nyinflyttad i Viken, konstnär och författare. Hennes andra bok om kärlek och konst. Då har vi självaste Jörgen Nilsson. Han har ju gjort denna, bilderna i denna boken ihop med en journalist, Eva Råbild. Allt om Kullabygden. Mycket sevärdheter och man får lära sig sånt som man inte visste om Kullabygden. Mm. Då kan vi gå över på den här sidan. Då har vi Collinette Hammar. Hon har gjort fina smycken här som vi säljer. Av halvädelsten, läder och silkestråd. Jag och Jörgen, när vi började samarbeta, då var detta en av tavlorna med hans foto. Och så har jag målat. Då har vi även den. En kombination av foto och målning i akryl. Vi går vidare till kuddar av Trude, Kristin Bar.
Och så har vi Margareta Flykt. Hon är också konstnär. Hon gör handknutna mattor av bomull. Här är en tavla som jag har gjort från Ölands havet i akryl. Och även en annan Brad Paisley. Jörgen Nilsson, fotografi med blandteknik, målning av akryl på. Lite fantasi ihop med verkligheten. Jörgen har också målat på de här allmogemödrarna. Och en tavla ton i ton. Och så till salu. Så vi fortsätter här på denna väggen. Då är det Marcus Lidholm, fotograf. Och Jörgen Nilsson, fotosens fotografier. Inramade som posters. Säljes med eller utan de här fina ramarna som går inåt på ett snyggt sätt. På de här väggarna här så fortsätter vi med Jörgen Nilssons fotografier på canvas, fine art kliché. Kapper upp och... Ja. Hej Annika! Hej! Välkommen till oss på Toart. Tack så mycket! Mm. Annika Kynesson, konstnär från Glumslöv. Skulle du vilja berätta lite om din konst? Ja, jag tycker om att måla naturen. Jag tycker att naturen har spännande former och färger och detaljer och sådär. Så jag tycker att det är lite kul. Det är mycket sån här närbild, makroperspektiv. Ja, men det, jag skiftar rätt så mycket. Det kan både vara det och det kan vara det jag gjort så. Lite vad som faller på. Du har fångat humla och fjäril. Ja. Är det som du är ute i naturen och hämtar inspiration eller ja. Hur går det till? Ja, det är precis så det går till. Fotograferar du då? Ja, jag brukar fotografera och sen så tar jag det som en idé och sen så ändrar jag lite efter vad jag känner för. Så det behöver inte ha varit den fjärden och suttit på den blomman eller med de bladen utan jag hittar på något. Ja. Och det är det lite mer abstrakt. Det är en människa där som går. Ja, är det du? Ja, det är det nog. Det är en kvinna. En kvinna 1 och en kvinna 2. Och idag är kvinna 2 med här. Mm. Sen har vi här också några i en annan ton. Ja, blå ton. Jag experimenterar lite grann och testar. Ibland så känner jag att det ska vara starka färger och ibland känner jag att det kan vara lite doft. Och det blir på olika vis. Vad var det som fick dig till att börja måla? Ja, det var ju en jätteenkel fråga. Har du gjort det länge? Ja, jag har ju målat i... När jag var ung gick jag på konstskola och tyckte att det där var ju helt spännande med konst. Och sen fegade jag ur och tänkte att man måste ha ett riktigt jobb och försörja sig. Och så blev det ett riktigt jobb och försörja sig. Och så blev det barn och familj och hus och hund och så. Så la man penslan på hyllan. Nu tänker jag det läge igen. Ja. Mm. Det är jätteroligt att ha det här. Jag bara tänker, kan du de här tiderna i huvudet när du ställer ut? Nej, jag kan ju inte det, men jag tänker att du kan ju det. Då är det på lördag och söndag, den 21 och 22 november, klockan 12-16. Och nästa helg igen, 28 och 29 november, 12-16. Och då kan ni komma och titta på Annikas fina konstverk. Du är så välkommen. Så är det någonting annat du skulle vilja flika in med? Nej, jag skulle vilja flika in att här är ju väldigt mycket annan fin konst också. Och här är väldigt mysig liten lokal här så att jag rekommenderar er att komma hit och ta en titt. Ja, hjärtligt välkomna. Hej då.